Hej, välkommen. Nu är vi till detta stolen. Tack snälla, som jag har väntat för att få med. Får man säga legend? Ja, det vet jag inte. Men du ska ju sluta, så får man säga legend. Ja, får säga vad du kapten. Vill. Kapten kan vi säga. Eller vad som helst. Ja. Men nu är vi glada i alla fall. Ja. Eller hur? Ja, men jag tänker nu när du ska sluta med. Ja. Nej, du får säga vad du vill, men ja. Ja, guldet har kommit hem. Mm. Häftigt. Ja, häftigt. Eller hur? Magiskt. Ja. Tyckte du det var kul? Ja. Men du firade bra. Ja. Kullerbytta. Jo, det blev kullerbytta, sången. Kullerbytta. Hela fansen ropade mitt namn. Ja, men det har blivit en klassiker nu. Att du ska namnet har jag inte hört innan. Alltså, men det gillar du väl? Ja, jag gillar allt. Ja, men vet du, vet hur jag är. Ja, men det är väl klart. Ja, men det var ju häftigt såklart. Ja. Det var grymt. Men vi kan gå tillbaka i tiden lite, tänkte. Mm. Och så började spela i Hovås. Mm, Bildal. Ja, Hovås Bildal menar. Ja, då heter det bara Bildal. Ja, Bildal. Ja, och sen blev det Hovås Bildal. Ja. Mm. Hur kan det sig att du började spela fotboll? Jag tror att jag var ju alltid med, min pappa var ju alltid tränare och sådär för massa lag när jag var yngre. Så jag var alltid med han, så fotboll har ju varit med hela vägen. Så det var liksom inget snack, och sen har jag alltid tyckt att det är det roliga som finns ju. Så att, men det var nog pappa som fick in mig på det först. Mm. Men spelade du bara där, eller flyttade han med dig när du bytte lag? Och sen senare menar du? Ja. Nej, han har ju aldrig flyttat med mig. Nej. Men han har ju varit och hälsat på mig massa gånger i alla länder och klubbar jag har varit i. Så det finns ingen som har följt mig så mycket som mamma och pappa. Ja, mamma och pappa. Mm. Sen gick du till Västra Frölunda i juniorligan. Ja, det var... Ett år och sen ett år i seniorligan. Nu kom det sig att du blev ett år i seniorligan. Jag var 2 år i juniorlaget när jag gick i gymnasiet. Och sen var jag 2 år i A-laget. Ja. Det är det jag har fått upp. Ja, men det är inget. Resten. Det spelar ingen roll. Ja. Men det var bra. Ja. Då var Frölunda ganska, då spelade de i Superettan. Ja. Så det var en bra klubb och det var nära där jag bodde och allting, så att det var ett bra steg då, kan man säga. Ja. Men och sen kom jag ut till Häcken efter de 2 år i fram. Mm. Mm. Sen blev du värvad till BK Häcken. Hur kom det sig att du blev just dem? Jag tror det var att Sonny var tränare och han hade sett mig när jag var liten och han tyckte jag var grinig. Så det tyckte han om. Vadå då? Han ville bara griniga spelare. Ja, han gillar griniga spelare. Så att då hade han sett mig när jag var yngre. Så där var det nog, och sen kom ju Krille Lundström över från Frölunda till Häcken samma år. Ah, och han hade jag ju som tränare i Frölunda, så han hade säkert med... Och det är kanske därför du kanske gick lite extra. Ja, och sen var ju då Carl Fager, var ju sportchef. Och han har ju haft som agent sen dess. Mm. Så att det är väl många faktorer. Men först var det väl att Sonny ville ha mig, tror jag. Mm. Sen blev det att du spelade utomlands. Hur kan du säga... hela vägen över Atlanten, hur var det egentligen? Jo, det var ju ganska konstigt så här efterhand att jag spelade där. Ja. För det hade aldrig gått någon från Allsvenskan till nuvarande MLS. Så att det var väl en liten chansning, kan man säga. Men det är väl utöver Häcken där jag har verkligen trivts jättebra. Jag var ju där igen sen. Det var ju bara 1 år och sen kom jag tillbaka efter några år igen. Mm. Där trivs jag jättebra. Det säger att du åkte över ett hod över Atlanten. Ja, för det första var det ju då att de ville ha mig.
Och jag valde väl mellan dem och något danskt lag som jag var och hälsade på lite. Och då tyckte jag att... De var bättre. Nej, men det var mer ett äventyr. Ja. Det var roligare att testa på något så. Det är en rolig stad också. Ja, så att det var... Eller jag vet inte om den är staden. Ja, men det är den. Det är de flesta ställen. Jag rappade i New York också. Det gillar du. Och Boston. Ja. Men Boston tyckte jag var skit. Asså. Ja, skitcoolt, ja. Ja, jag menar, jag trodde att du menade att det var nej, coolt. Nej. Nej. Ja, men det finns ju många städer där borta som är häftiga. Är du? Ja. Men, nej, det gillade jag. Ja, det är bra. Sen kom du hem och flyttade till Skåne. Varför blev det just Malmö? Kom du precis samtidigt som när Johan Hammar gick därifrån, eller hur var det? Nej, men Johan var ju junior då. Han spelade väl i Everton, tror jag. Mm. Så att jag kom dit 2012 och så tror jag Johan kom 2013. Mm. När jag redan var i Malmö. Så det var ju kul. Mm. Han tycker vi om. Ja, jo, men han, det sa ju du i din förra att du tyckte om han. Att du pratade med han och Järre mest. Ja, men det är ju inte möjligt alltså. Jag pratar med många i laget. Ja. Nej, då blir jag ledsen. Jag pratar med många. Jag vet inte, jag skojar bara. Jag vet att ni tycker om mig. Ni skojar så mycket ändå. Nej, men då blev det Malmö i 2 år. Ja. Och sen var det Italien. Ja. Mm. Bra. Men hur kom det sig att du gick till Malmö? Jo, men det var nog att... De ville ha mig innan jag åkte till USA också. Ja, innan ja, USA. Men jag var... ville inte dyka dit. Nej, eller de var intresserade. Ja. Och sen hade jag ju 2 bra kompisar i Mattias Ranegi och Donny Larsson. Som var där också när jag kom. Så då gjorde det lite enklare faktiskt. Men det var också ett bra år eller bra. Jag kommer ihåg en gång när jag var där nere med min brorsa och min pappa. Jag träffade din pappa då, på hotellet i Malmö. Alltså. När jag kollade inte på en match, men han satt bakom när jag åt frukost. Jaha, vad gjorde du där då? Kollade du? Nej, jag och min brorsa var nog där när på något jobbärende som min pappa hade. Mm-hmm. Din brorsa gillar jag. Han är härlig. Ja. Ja. Han ska bli polis. Ska han bli polis nu? Var i Växjö va? I Växjö pluggan. Mm. Ja, det är häftigt. Ja. Sen satte du dig på flyget igen och spelade i flera olika klubbar. Mm. Det var mycket fläng. Varför blev det så? Ja du, det var... Först var det Italien och så gick det väl så där, kan man väl säga. Och sen efter det året så blev det ju Esbjerg. Mm. Det där skrev jag på ganska länge, men jag kände väl att det inte var så... att det inte var min grej riktigt. Så då ville jag tillbaka till USA igen. Ja. Och det passade bra, så då blev det i 2 år till. Mm. Men sen var det ju hem till Häcken. Ja. För att runda av. Ja. Och det gjorde ju bra, för här sitter vi ändå med SM-guldet i handen. Precis. Så det var ju det bästa beslutet. Men det har det alltid varit med Häcken. Ja. Men sen kunde vi pusta ut när du valde att komma hem till Häcken igen. Och nu sitter vi här. Som svenska mästare. Ja, som pucklande änden på söndagen. Ja. Häftigt. Häftigt. Och sen, jag tycker det är framförallt. Eller, nu ska jag inte skryta, men nu. Jag tycker det är magiskt att jag gick i skolan nu och nu sitter jag här. Det är häftigt, ja. Ja, ja men när kom du in i våra... Jag har jobbat där i 2 år och innan praktiserade jag lite. Ja, just det. Men då har du ju 2 bra år. Första året höll vi på att åka ut när du var här.
och andra hållet vinner vi. Ah. Vad blir det då nästa år? Antingen så åker vi ut eller så går vi till Champions League då. Vi går till Champions League. Ja, det låter tror jag bättre. Också. Ja, det låter mycket bättre. Du får komma och kolla. Det lovar jag. Ja. Var du ofta och kolla på när din pappa spelade när du växte upp? Nu går vi. Ja, men jag kommer väl inte ihåg sådär jättemycket av det. Jag var ju så liten och han slutade. Mm. På den tiden spelade man ju inte så länge. Mm. Så att han, det var mest, jag kommer ihåg att han var, jag var med han när han var tränare. Mm. I massa olika klubbar. Så sprang jag runt i omklädningsrummet som en liten grabb. För jag hörde där nere i rykten i omklädningsrummet igår att han fick visa dig filmer på när han mål. Men han gjorde ju det målet som gjorde att Häcken gick upp första gången till Allsvenskan. Ja. Och det är det målet. Och det målet har jag, det finns ett VHS-band hemma. Så det brukar han visa för massa. Den mål från snyggt mål. Nej, ganska snyggt. Och då var det ju Sonny och Mats och hela och grejen. Det var ju då han gick upp när jag gjorde det målet. Jajamän. Det var en kvalmatch mot Norrköping. På, vad blev det, Rambersvallen? Jag tror, ja det var Rambersvallen. Jag kommer inte ihåg, han vann väl med något mål. Och så tror jag han vann borta också. Ja. Snyggt. Så är det. Ja, förhoppas man får se någon gång. Ja, men det får du säkert. Ja. Hur känns det att du har flera spelade matcher än din pappa nu då? Jo, det känns bra. Mm. Det har jag ju sagt till han i alla år. Jag har sagt det häckan till mig också. Att jag ska ta den jäveln. Ja. Ja, så att det var bra. Och sen när jag tog han så fanns det ju flera andra med Kielen som jobbar här ju. Ja. Sonny och Mats och Emil Wahlström. Och, så nu har jag tagit de flesta. Ja. Men det är ju några som man hade velat. Johan Lind och de här, men det går ju inte. Men nu slutar bli topp. Ja, ja. Eller hur? Så att du kan inte sluta. Nej, det går inte. Nej. Så är det. Ja. Det borde väl du med göra nästan då. Tänk om du hade slutat nu. Då hade du varit slutat på topp. Men fast det går ju, då går ju allting under här. Tänk om det är, men du, alltså det går ju, hur ska Koi klara sig om inte du? Men jag vet ju inte vad som skulle kunna hända. Eller hur? Jag är ju mycket med på mötena också. Ja. För Mattias tycker jag prata mycket med mig också. Mm. Får du ta ut laget och så ibland då? Nej, jag har inte gjort det. Nej. Men någon gång kanske var med i framtiden. Ja, men det tror jag nog. Man lyssnar ju på dig oftast. Ja, eller? Jo, men han tycker om mig. Ja, men det är bra. Det gör ju alla. Ja, han sagt. Ja? Det har han sagt även när han har gjort. Ja, men det finns ju ingen som inte tycker om dig, va? Eller? Inte, nej. Tror nej, det går ju inte. Ja. Vi som inte har sett dig hela vägen. Hur var det att spela på Rambersvallen jämfört med Bravida Arena som är idag? Jo, men det blir nostalgiskt ju. Det var ju bra på sitt sätt. Den var ju, alltså, det var ju gräsmattan och den var ganska bra gräsmattan. Men det var ofta, det blåste väldigt mycket och var väldigt... Så det är bättre såklart med Bravida. Ja. Men jag är glad att jag fick vara med på den tiden också. Ja. Ja, du menar gräset är såklart bättre. Ja, men då hade vi, nu har vi ju konstgräs. Ja, konstgräs. Innan hade vi vanligt gräs på den. Vanligt. Men det var... Men det är inte så stor skillnad ändå. Nej, det är klart att det är skillnad, men det är inte så, det är inte så farligt. Arenan är mycket bättre. Kanske fina omklädningsrum. Nu ja? Ja, herregud. För förut var ni i den röda byggnaden. Ja. Ja, vi hade ju massa, sen brann den, tror jag var, och så fick man... Ja, det brann den. Ja. Vet de varför det var? Nej. Eller det kanske de vet, jag vet, det vet inte jag eller vad. Jag får fråga någon. Ja. Du som har spelat länge i BK Häcken, vem är den bästa spelaren du någonsin haft chansen att spela med här hemma?
Det är ju väldigt många, eller hur? Men den som... John Chibuiki. Det var en... Han hade ett halvår som var helt otroligt. Här. Ja, men om man ser över lång, lång tid så är det klart att Paulinho är den som... Paulinho. Ja, han var ju grym i många, många år. Så han, jag får nog säga han. Sen är det ju många nu som är jättebra ju. Jag träffade Paulinho här, men jag tror då praktiserade jag bara när jag träffade den. Han är ju... Eller om det inte ens var det jag... Det kanske bara för när jag var här innan jag praktiserade, för ibland var jag med korgen då och kolla. Ja, men det var ju synd. Han skulle ju varit kvar här och avslutat här och inte gått till Hammarby. Nej. Men sen är det ju många nu som är ju jättebra ju. Alla på mitten och sen har jag ju spelat mycket på mitten men nu slutet med Falle och Berggren. Finns ju många nu också. Ja. Samuel, Simon, Ja, Rygaard. de är ju hur bra som helst. Ja, fy fan. Ja, och Jeremejeff kan man ju inte glömma. Han är väldigt bra också. Och så Johan Lind, Jonas Henriksson, de här legendarerna. Finns så mycket. Eller hur? Det är nog en väldigt bra klubb du har slutat i. Ja, det är det verkligen. Vem är den bästa spelaren du fått spela emot i Oj. Allsvenskan? Och vem är den bästa internationella spelaren du har mött? I Allsvenskan är det ganska enkelt tror jag. Då är det Christiansen. I Malmö. Ja, han har varit så bra i många, många år. Han är jobbig att möta, men det... Men nu börjar han ta slut, va? Ja, det vet jag. Han kommer nog tillbaka igen. Så i år har han varit en liten massa skador och sådär. Men han är... När han har en bra roll så är han jobbig. Hur gammal är han? Det vet jag inte. Han kanske är 30. Inte så gammal. Det får du kolla upp. Ja, men jag får kolla upp det, men det låter inte så gammalt. Nej, det spelar ingen roll. Och sen om man tar utomlands så har jag mött ganska... Jag mötte ju jättemånga sådana gamla legendarer i MLS som var på väg neråt som Beckham och Gerard och Lampard och de här. Hela gänget. Men om man säger i sin prime så var det väl Pogba kanske med Pirlo. Mötte jag i Italien, det var ju häftigt. Alltså jag tror, nu när jag varit där, att man tror inte att jag har mött de här spelarna, men det har du ju. Ja. Han stod där. Häftigt. Fast det spelar inte så stor roll om man väl spelar Nej, matcher, så är det, då tänker man nej, inte på nej, men det. ändå. Du Ja. kanske har träffat dem, pratat med dem efter Ja. dig. Ja, några utav dem i alla fall. Ja. Har du någon favorit minne från din tid i Bäcken? Det är ju jättesvårt. Ja, Ja, det men är något. hur många som helst. Ja. Ja. Det kommer ju säkert bli det här ju, att vi Ja, har vunnit. guldet. Ja. Cupguldet var ju också... Men sen får man ju, när vi gick upp i Allsvenskan var ju också hur häftigt som helst. Så när man vinner, oavsett om det är Superettan eller Allsvenskan eller cup eller något, det blir ju Så alltid det något är ändå speciellt. stort. Ja. Men sen är det ju så här enstaka matcher som är häftigt också. När man har slått Blåvitt stort hemma. Ja, som sitt var ju häftigt. Ja, den... När Häckenklacken IFK gick efter första Ja, målet. det är ju bra. Nej, men det har ju varit senare såklart. Det blir ju större än att vinna guld på Ullevi. Det är ju häftigt. Och sen har vi haft flera hemmamatcher genom åren där vi har varit jättebra mot IFK också. Och sen har vi Hammarby när de inte kastar tillbaka bollen. Kommer du ihåg det? Bollen. De kastade ju inte tillbaka den och så Nej. gjorde de mål och så gjorde vi mål direkt efter. Det var ju en match som var grym att spela. Men det är hur mycket som helst. Det Ja, går inte finns att... väldigt många. Det går nästan inte att summera. Djurgården var ju väldigt bra också.
Där i första när han ledde med 1-0 och andra när den pressade på som fan. Ja, i år menar du? Ja, du tänkte något annat va? Ja, men det var ju alla matcher i år har ju varit häftiga. Ja. Ja. Men det är så mycket Petrus, det är svårt att, det är svårt att säga en grej. Ja. Jag vill bara veta. varför är ni så mycket bättre i år jämfört med tidigare? Vad tror du är de största skillnadsskälen till klubben framgång det här året? Ja, men i år är ju allting på plats. Ja. Förra året var det ju inte året innan, det blev ju trea. Det var vi ju nöjda med då. Ja. Så vi har haft några år som har varit ganska bra innan också. Ja. Även 2019 tror jag, då hade vi nog kunnat nästan vinna guld. Men då blev vi av med några för starka spelare på sommaren och så blev det... Då gick det ju sämre efter om, det. Om vi ser den här säsongen med fyra. I år spelar vi ju en otrolig fotboll. Ja. Mm. Och vi har ett bra spel. Och ett bra system. Och allting har ju liksom... Allting har ju gått rätt hela allting året. Allting har ju satt sig på plats. Mm. Och sen har vi ju också de bästa spelarna. Om man tar 11 och jämför nu i slutet så är det ju liksom inget snack. Spelarna och ledarna. Ja, så är det inget snack om att vi har varit bäst. Ledarstaben är också med. Ja, som och du är inne allting. Ja. Ja. Det gäller, det är ju så mycket också när man har ett lag också, då gäller det också att som året efter att det måste sätta sig på plats. Då är det verkligen. Och sätta sig om man har som ny tränare, när man har mer, nya spelidéer så måste ju sättas på plats. Mm. Och det har det ju gjort. Ja. Så att de är de bästa tränarna och alla i truppen är de bästa spelarna. Ja. Ja. Kanon. Vem är den bästa, vilken är den bästa arenan du någonsin har spelat på? Har du någon favorit? Säger allsvenskan då eller? Ja, det kan vi göra. Nej, men jag spelade ju mycket i Malmö såklart. Ja. Så den gillar jag ju den. Om jag inte får ta Bravida då. Ja. Bravida tycker jag också jättemycket om. Speciellt nu i slutet när det har varit fullt varje match. Nej. Som det ska vara, eller hur? Ja. Det vi hoppas jag är det nya normala nu. Men det är bra när jag kommer till Haja. Innan så det är perfekt hit jag kommer, för innan så har det ju inte varit alls så här. Nej, mycket. Det kanske är för att du har kommit in då så det är fullt. Kanske. Ja, det tror jag. Vad har varit roligast med att spela just Häcken? Allting. Ja. Eller hur? Ja. Men det är ju kul att fått vara med om att man inte har varit så bra. Ja. Och fått vara bäst. Ja. Och allting däremellan. Mm. Eller? Det har gått i dalar. Ja. Nej, men det har ju varit från Superettan och sen har det varit i... Ja, men då går det ju så. Ja, precis. Och det är ju häftigt. Ja. Att man inte bara har varit uppe eller bara nere. Eller... Så att man har fått vara se alla delar och att... Det har ju hänt en del här. Ja. Ja, det är det verkligen. Mm. Du har spelat väldigt många bortamatcher. Mm. Och åkt väldigt mycket buss. Hur många olika platser har du haft i bussen? Och vad brukar du göra under resorna? Bra fråga. Ja. Ja, men nu blir det inga mer bortaresor. Nej. Det är ju skönt. Ja. Nu slipper man det. Jag sitter alltid när man kommer upp, vi har ju, det är ju uppe och nere. Ja. Men kommer upp så är det direkt till höger, ja. Första. Så jag har ingen bakom mig. För du gillar mycket av benen uppe va? Ja, det gör jag också. Ja. Det har jag sett. Mm. Ja. Så det, men då har jag ju ingen framför heller, för det är en ganska dålig plats den framför. Så där brukar ingen sitta och så har jag ju ingen bakom mig. Där är ju trappan. Ja. Trappan, ja. Ja, så då kan jag ligga och så ha fötterna upp. Det är perfekt. Och den har du haft hela tiden. Ja.
Häftigt. Eller ja, det, jo, det tror jag i alla fall. Kan vara att jag... Ingen som vågar sätta sig där. Nej. För annars så är du där direkt partner nu. Ta dem bara. Ja. När juniorerna kommer så skickar jag fram dem i bussen. Men när Johan Hammar, då är det något. Nej, Johan får också. Han har sin egna. Vet du, alla har ju sin egna. Det är precis som du har väl din också i bussen. Jag har inte åkt så mycket. Nej, men när du är med så tar du väl ungefär samma, va? Fast inte sist på guldet, va? Nej, men då kan man sitta var som helst. Ja. Och du spelar mycket kort för på resan. Nej. Eller sover bara. Ja, jag sitter i min egen lilla värld och håller på med allt möjligt. Men jag har inte spelat så mycket. Det är ganska många som spelar mycket kort nu. Ja. Slutet ju. Men det har inte varit med där riktigt. Nej, så faller det kanske på hotellet. Nej, ja, men jag har inte varit med så mycket. Det är ju Kojen och de här. Och ja. Samuel och Simon och Evan gillar ju kort. Ja, han älskar ju kort. Han känns skallen liksom. Ja. Men det är klart man är med ibland. Ja. På läger och sånt tycker jag är kul. Ja. Annars sitter jag mest i min egen värld. Ja, det är bra. Sitter och funderar. Tar ut statistiken på matchen. Ja, det är jag inte så intresserad av ofta. Jag är med. Kolla någon serie kanske och, ja, och bara slappna av. Ja. Tittarfrågor. Ja. Sett från Näcken. Alltså inte som är, kanske som du kollar på då, eller? Det tror jag nog de menar, va? Men ja, då är det väl, jag har inget nu. Ja. Men jag tycker ju om att det går bra för de lag man har spelat för. Ja. Så jag kan vara uppe och kolla på Seattle till exempel. Kollar du på Premier League? Ja, men jag... Ja, inte sådär jättemycket, men då, ja, när jag var liten höll jag på Manchester United. Ja. Men nu har det avtagit lite, så nu har jag inget sådär jätte, alltså favorit. Det kommer väl bli att man går på Bravida mycket. Ja. Det räcker väl. Du är klacken. Ja, det blir det säkert någon gång. Då springer jag upp till det. Ja, perfekt. Då kommer jag ju ropa på dig att du ska göra din kullerbytta. Ja. På, eller? Du kan ta mycket från det. Ja, det är klart. Hur känns det att ha varit en så stor del av klubben under en så lång tid? Stor del vet jag, men jag har varit med länge. Ja. Och det är väl kul. Ja. Att man har fått se alla delar av det. Mm. Inte bara GPA, utan man har även sett fjärdingsplan och allt. Allt som är... Länge sedan nu. Du har sett väldigt många gånger. Ja, men det var ju där vi tränade innan. Och sen, men det är ju bara kul att ha varit med hela vägen. Men du känner väl lite i hjärtat att det är tråkigt att lägga. Jo, men det är ganska naturligt nu att det är slut. Så att nu... Ja. Kanske inte tänker jag. Nej, jag är ingen sån grubblare riktigt. Nej. Så att... Nu har jag tagit det beslutet att nu ska jag inte spela mer fotboll. Nej. Och då blir det ingen mer fotboll. Pungslut. Ja. Är detta det bästa mittfältet jag har spelat med? I Häcken då? Ja, jo, men det är det ju. Ja. Det är det ju definitivt. Ja. De är ju grymma hela gänget. Ja. Och även de tre som har spelat mest, men även så här Romeo och Falle... Var ju med, så att det har ju varit många på mitten som har kunnat spela. Jag tycker det är bästa egenskapen tycker jag som Rickard är att han har väldigt bra fot. Väldigt pricksäker fot. Verkligen, det såg man ju nu på Ullevi. Ja, fy fan. Ja. Men han är... Bästa i allsvenskan. Ja, den vänsterfoten, den skojar man inte bort. Den är inte dum. Nej, de är skitbra allihop. Ja. Jo. Vad är det bästa minnet från Häcken som du tror att ingen har hört talas om tidigare? Åh, herregud. Den kanske inte finns något, men...
Jo, det finns ju jättemycket, men det är ju inget jag kan säga här. Det har ju hänt hur mycket konstiga grejer som helst Ja. som Men inte sen du har gjort det. folk får reda på. Nej. Nej. Men som jag har gjort, det vet jag inte. Eller som har hänt med dig. Ja, men det har hänt också. Det. Men nej, vi får. Jag får tänka på det. Får vi se om jag Ja, kommer på något. visst. Men det har hänt väldigt mycket konstigt genom Ja, åren. okej. Tror du att ni kan... Ja, just det. Nej, det var innan, men... Vad säger du nu? Nej, men, nej, men, nej, men det var typ... Ja, det var Det innan vi var var. innan, Ja. så jag vet inte Då hur jag skiter ska vi i det. göra. Då skiter jag. Hur skulle det kännas att vara med... eller ja, det är typ samma sak, men nu känns... Känns Du det att kan vinna eller? säga att hur känns det att få vara med Häcken första säsongen? Ja, det Jo. kan man väl säga. Det är otroligt ju. Ja. Vi har ju samma känsla du och jag tror jag. Jo, Eller? jo. Det går ju inte att bli bättre i Sverige. Alltså, I Allsvenskan. jag har ju den känslan också, men det... Jag tänker inte så, men jag tänker att... Kanske lite mer för dig när det har varit så här så jättemånga många år. Jo. Men man är ju glad såklart att vi är de bästa och sämre. Man är ju glad att alla som har varit där så länge får vara med och vinna guldet. Ja, Eller hur? ja. Alla som jobbar runt Ja, omkring. det Det är ju. visar sig att man gör ett bra jobb. Ja, men det är ju inte bara tränare och spelare som vinner guld. Det är Nej, det ju här är de som uppe. jobbar här uppe är ju minst lika viktiga med Ja. marknad som drar in pengar till klubben som man kan köpa spelare och utan dem så går det inte att få ihop ett lag, eller hur? Jag kände det att man kände jag buller vi, men man känner framförallt när man kommer bussen till bredvid. Alla supporterna står där och så. Nej, Alla så att det, nu är vi ju bengaler. bäst i Ja. Sverige. Ja. Så att Ska ut i Europa nu. ja, så då hoppas jag att vi gör det bra där Ja. nästa år. Ska bli jätteroligt att Ja, se det är alla klart. coola arenor. Hoppas det går bra bara så man får se Ja. alla arenor. Annars blir det ju inte så många arenor. Nej, det menar jag. Ja, du måste ju vinna några matcher. Ja. Hur känns det att göra första målet? Hur kändes det att göra första målet i BK? Det kändes bra, för det Ja. var i 92 minuten mot Oj. Hammarby hemma. På Ullevi dock. Oj, på Ullevi. För Ja, vi det hade. var innan de byggde. Nej, men det var en sån här. Förr spelade vi en Gothia Cup-match ofta. Så att de som var med i Gothia Cup fick gå och se oss spela. Så då spelade vi den på Nya Ullevi. Och då gjorde första målet Då 90. gjorde jag ett sent mål. Jo, Så det var häftigt. stod det lika då innan. Stod 0-0 så blev det Ja, det. fasen var god. Ja. Det är ändå roligt om det står något annat. Har du kvar din mesta kapsring från MSL och Zeitler? Jag vet inte hur man ska Om uttala det, den. men... Ja, mästerskap. Ja, den har jag kvar. Ja. Det var ju också häftigt att vinna där. Det var också deras första guld Ja. i historien. Så det var också grymt. Första är ju speciellt, Ja. eller? Ja. Så att den har jag hemma. Men den Mm. använder jag inte så mycket. Visar du upp den då när det kommer folk i lägenheten? Ja, det har jag gjort ibland, vet du. Men ja, den borde man använda mer. Den är rätt stor, va? Jag ska ta med den så du får se den. Ja, gör det. Vart har du tänkt att göra efter karriären? Vi får väl se Ja. om man är kvar i det här huset på något Ja. sätt eller om jag har lite andra grejer med lite nätverk Ja, och jo, men sånt. Och, det vet jag. ja, Det är du har ju. ju sett hur jag har stressat iväg efter Ja. träningarna på massa möten. Jag tänkte, fasen, jag pratar med honom när han går hela tiden. Ja, så att det har ju varit bra. Så har jag fått liksom bygga upp det lite samtidigt. Ja. Så man har något att göra. Sen får vi se. Ja. Det kan nog bli något med fotboll också. Det kanske blir något samarbete med veckan.
Ja, vi får se. Ja. Det vet man aldrig. Eller så kanske Kojen får sparken. Så tar du över han så kan så jag vara... jobb med dig. Så kan jag vara den nya Petrus liksom nästa år. Haja, Att du tar över huvudansvaret och så liksom kör jag under dig då. Så, så säger du bara vad jag ska göra. Och så tar du Kojen till ditt företag. Ja. Mm. Vad tycker du om Alexander Axén egentligen? Jo, men han tycker jag om. Ja. Han är härlig. Han är god. Ja, det är han. Han har man lärt känna nu senast. Jag ska försöka intervjua han på kanalen. Ja, men det kommer han ju gilla. Ja. Ja. Så att han tycker jag är... Han är bra. Ja. Han är rolig. Ja, han är rolig. Han är smart. Mm. Ja, det vet jag inte, men han är... Ja, men han, det är klart att du ska med han. Ja. Det var rolig intervju när ni gjorde på Ullevi, när ni pratade, eller att han pratade, att du var när du var i hans parken. Ja. Det var också ett av mina första mål mot Gais hemma. Ja. Han var tränare också. Ja. I massa år. Ja. Jag tänkte, nu säger vi tack för den här intervjun. Mm. Men jag tänkte, jag tänkte nu när vi lämnar, att kan du säga, vill du säga någon hälsning till alla supportrar? Ja. Hur kan du göra det nu? Ja, men tack för de här åren säger vi då, Petrus, va? Eller? Ja. Och det ska bli kul att fira guldet på söndag tillsammans. Ja. En sista gång. Så jag hoppas att så många som möjligt är där såklart. Att vi vinner matchen och att vi har en grym kväll tillsammans. Tack Erik. Tack själv Petrus. Hoppas ni gillade den här intervjun. Så glöm inte att likea och subscriba.